crème roulette. Hva? Satan. Ful bil! Satan, ful bil! Nå kommer Linn! Nu ska vi se hur man gör. Det heter ju Chevrolet, inte Chevrosvår. Nu ska vi se. Den låter. Och så provar vi. P som i. Den fungerar. Nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Trycker man en fot. Och så kollar vi. Och så står det det som i. Det. Därför. Kolla, den rullar! Och den låter! Men vad egentligen liksom så här, det är bara en bil. Jag menar, varför så blir pojkar alldeles till sig trasen av det här ljudet?